Utdelning, bolagsstyrning, det är ju frågor som självklart är oerhört väsentliga för Investor. Och inom EU pågår det ju en rad olika initiativ. Och ett initiativ är det som EU då kallar EU Sustainable Corporate Governance. Och där vet jag att ni båda har engagerat er mycket och är kritiska. Om vi börjar med dig, Johan, varför? Men om man tar ett steg tillbaka, vi är en engagerad ägare. Vi sitter i styrelserna och vårt fokus är att utveckla företagen. Och det handlar ju mycket om innovation, geografisk expansion, bredda produktutbudet, talent management, se till att det är rätt människor i personer i organisationerna och också förstås hållbarhet. Men det är många dimensioner som går in i att utveckla ett företag. Vår starka uppfattning, det är att hållbarhet och långsiktigt värdeskapande går hand i hand. Och varför säger vi det? Jo, för att man ska skapa ett långsiktigt värde så måste man skapa ett mervärde till kund. Man måste kunna attrahera de bästa anställda. Man måste agera affärsetiskt korrekt. Och man måste förstås vidta kraftfulla åtgärder för att hantera de utmaningar vi ser på klimatområdet. Så vi tror helt enkelt att det här går hand i hand. EU-kommissionen, de har ju lagt fram ett initiativ. Och jag ska inte gå in på alla detaljer runt det. Men kort så handlar det om att man gör att ägarstyrningen blir oklar. Det är detaljreglering och äganderätten försvagas. Och det här tycker vi är mycket olyckligt. Vi förstår att deras intention har varit god. Men vi tror att deras syfte kommer helt enkelt att motverkas av de här som vi tycker felaktiga åtgärderna. Och vi som långsiktig ägare, vi tror att det är oerhört viktigt i vår modell, den svenska modellen, att man har klara roller. Vad gör en ägare, styrelse och en ledning i ett företag? Ett annat problem med deras förslag, det är ju att det här kommer bli svårt för många entreprenörer och företag att få riskkapital. Och vi har ju redan sett att väldigt mycket av riskkapitalet dessvärre har gått till USA, länder i Asien och så vidare. Så att skulle det här genomföras så tror jag att det inte vore bra heller för europeiskt näringsliv. Och slutligen då deras, och Jakob, du var inne på utdelning, deras förslag. När de diskuterar det förslaget så menar de på att utdelning är ett tecken på kortsiktighet, vilket vi inte alls delar den uppfattningen. Och Jakob nämnde många viktiga skäl till utdelning, men jag tycker att man glömmer bort i debatten när det gäller om governance hur viktigt det är att företag som är lönsamma och har överskottskapital kan dela ut det så bolag som behöver kapital kan investera. Det är helt enkelt en omallokering som är nödvändig i en marknadsekonomi. Och sen slutligen så vill jag också säga att vår uppfattning som ägare, det är ju att det är de enskilda styrelserna i bolagen. Det är de som sitter med den djupa kunskapen om just det bolaget. Och det är de bolagen tillsammans med ledningarna som måste fatta de strategiska besluten, inklusive strategiska beslut på hållbarhetsområdet. Så att jag tror att det är viktigt att komma ihåg att svenskt, europeiskt näringsliv behöver investeringar, innovation, men vi behöver inte mer regleringar.